Polelvaj.kimura.se, vi står här med debutantvinnaren Botan Tokaj från GBG MMA som numera har 1-0 i record. Hur känns det? När du säger det så kommer jag börja gråta, det känns så jävla bra. 1-0, proffsdebut. Det här är min dröm, allt jag säger, det känns skitskönt. Det har inte slått in riktigt än i huvudet, tror jag. Det var en ganska grötig match, mycket på marken, upp och ner, du fick ner den rätt mycket. Vad var din gameplan för den här fighten? Alltså, min gameplan var att dominera, fast avsluta egentligen. Funderade på att jag trodde att jag skulle kunna straffa honom mer stående och sen när han skjuter avsluta honom på guillotin eller någonting. Men jag visste inte så mycket om honom, jag visste bara att han skottade, att han var tuff och hade 4 matcher. För att han blev ju utbytt, du skulle egentligen haft en annan motståndare men det blev ett byte 4-5 dagar innan, om jag inte är helt fel. Hur mycket koll hade du på den här killen när han väl blev inbytt? Han är som jag vet nyss. Ingen koll alls, visste ingenting. Jag visste bara att han hade 4 matcher och han vunnit 2, förlorat 2. Och det här var min debut, så det var allt jag visste. Så. Vad är nästa steg efter det här? Nästa steg, nu ska jag dricka igen mig. Och sen efter ska jag kolla på matchen, för jag vet att jag gjorde mycket misstag. Och så lovar jag att kommer försöka gå match till om 1-2 månader. Och lovar jag mycket bättre ifrån mig, kommer garantera det. Så jag var jävligt nervös, det var debut och så. Så hoppas folk förstår det. Vi ser fram emot att få se mer av Botan Tokaj. Grattis, mannen. Tack så mycket. Tack så mycket.